Bianca Ingrosso följ Bianca Ingrosso. 99,8% av allt hat jag får är från kvinnor. Error when loading video. Bianca Ingrosso är en av Sveriges största influencers. Hon får mycket kärlek av sina följare, men också rent hat. Ungefär 99,8% av hat jag får är kvinnor i 45 plus åldern, säger hon i Helenius hörna. Det har regnat priser över Bianca Ingrosso, 23, det senaste året hon har utsetts till årets stjärnskott, årets vlogg och årets podcast på Guldtuben-galan, där inflytelserika influencers prisas. Hon blev dessutom årets stora Kristallen-vinnare tillsammans med Pernilla Wahlgren. Mor och dotter utsågs till årets TV-personligheter samt årets program för Wahlgrens värld, men inte alla gläds åt Bianca Ingrossos framgångar. På sociala medier får hon ta emot såväl skarp kritik som personliga påhopp. Jag lägger väldigt stor press på att alla ska tycka om mig och det är väldigt svårt när jag säger alltid vad jag tycker. Antingen gillar man mig eller så spyr man på mig och jag har väldigt svårt att ta att folk spyr på mig, berättar hon i Helenius hörna. Kvinnor skäms, majoriteten av alla hatiska kommentarer kommer från medelålders kvinnor, menar hon. Jag har inga problem med att ta emot hat från unga killar typ, men ungefär. 99,8% av hat jag får är kvinnor i 45 plus åldern, säger hon vidare i programmet och fortsätter. Det är väldigt mycket att de hade skämt om jag var deras dotter och de skäms att deras barn behöver titta på mig och att det är pinsamt att jag är deras barns förebild. Hon är numera ganska avtrubbad. Jag har försökt komma på det där, men det finns inget sätt att hantera det. Det är mer att man får lära sig att ta emot känslan man får hela tiden. Funderar på att lägga av Johan Reborg, som också gästar programmet, reagerar på hatkommentarerna. Han är själv van vid att bli kritiserad i sitt yrke, men kan inte föreställa sig hur det skulle kännas att utstå personliga påhopp. I jobbet är en sak, men det där är ju något helt annat du pratar om. Det är ju att de hoppar på dig som person, det går inte att jämföra, tycker jag. Det gör ju ont att få dålig kritik, men jag hade haft jättesvårt att ta sånt där. Bianca Ingrosso funderar ibland på att lägga av, ja, någon gång varje dag. Om jag får en elak kommentar så ligger jag och grubblar över mitt beteende som har 100% med det att göra en hel natt liksom. Och sen vaknar jag upp och är så här, nu har jag ingen aning om vad jag tycker längre eller vem jag är. Jag är väldigt mycket så här hela dagarna, säger hon och gör en berg- och dalbaneliknande rörelse med handen. Drömjobbet står i kassan på Coop. Bianca Ingrosso bjöd på ett bejublat program i Sommar i P1. Naket och utlämnande berättade hon om sin kaotiska uppväxt, sina föräldrars uppslitande skilsmässa och sina ätstörningar. Bianca Ingrosso föddes in i en kändisfamilj bestående av skådespelare och artister. Själv har hon egentligen aldrig sökt sig till rampljuset. I Helenius hörna berättar hon att drömmen var att ha ett helt vanligt jobb. Jag har alltid velat jobba på Coop i kassan. Det har varit min stora dröm. Att stå i kassan och blippa, jag får ro i mig själv, säger hon och utvecklar alla i familjen är artister eller skådespelare, och jag visste jag vill jobba med något inom den här branschen, men jag har alltid drivits åt det som hållet som varit bakom allt. Jag trivs inte med att sjunga, jag trivs inte med att skådespela, men jag trivs med att prata och vara mig själv. Helenius hörna, sänd söndagar klockan 21 på TV4 och TV4 Play. Error when loading video. Det här visste du inte om David Helenius 00 och 23 Matilde ALB i NSSONARTIKLN handlar om Bianca Ingrosso följ.